Sen ska jag stansa och klona mig. Han slår ihjäl rätt. Kom han fram, Morphle kommer. Sickad, full. Jag trycker ner på det. Yes, gör det. Jag stunnar honom, jag kommer med. Han död. Nice. Vi hjälper inte honom överhuvudtaget, eller båda två är uppjävlas med mig. Jag häxar fjol nu. Nej. Stun ligger. Bra när man drar i den. Jag har ingen häxa. Jag stunnar båda som trycker. Hopp. Stunna på alla. Dra allt i honom. Ja. Jubblan kommer komma. Den han är död. Två på den här matchen är bara färg i huvudet. Trycker du i den? Rip freedom till mig. Det var min egen. Stunna på alla. Jag är psykad, men pallan är stunnad i alla fall. Men dra alltid han är druid för honom. Försök gå lite runt hörnen, Niklas. Ja. Bra. Psykad. Oh, där kommer solar bra. Hänger lite palla. Han drar ihop. Åh, kommer tillbaka på druid. Stunna palla. Drar alltid. Akta inte druid. Han har forms. Okej. Okay. Byter till palla igen. Jag kan ta bort den nu. Jag har forms alltså. Det är så kallt. Sikert stämmer här ut. Han kan få hjälp palla. Ja, jag får hjälp druid. Han är död, han är död. Bra. Okej, okay, det var ju... Så kan man också göra. Byter till Monk. Stunna honom. Ah. Oh. Roll allt. Han är död.